The Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till Rocket League. Vi har Figgen med oss idag som ska motstå mina bollar, höll jag på att säga. Ja. Är det en liten bana där, eller? Ja, det, du har ju här uppe också ju. Fonken, jag ser där, ja. Vi drog igång en video nyss, hörni, och vi hade alla mutation man kunde ha igång. Och det gick ju så där på den ju. Både du och jag skrek ju bara. Det var 10 gånger snabbare boost. Ja, unlimited också. Sådär. Jag är inte riktigt van vid den här banan nu då. Jag har aldrig kört den faktiskt. Har du det? Nej. Man är van vid de här gamla eller vanliga banorna. Jag kollade, vad heter det, en sån här video. Mål. Ja, men så här, Rocket League genom historien. Ja. Tydligen så utvecklades det redan 2008. Ja, det är jättetidigt. Och jämför man den gamla versionen och den nya så är det inte alls likadant. Nej. Bland annat så här, målen kan du åka bakom. Mm. Men det finns ju vissa banor som du kan åka bakom. En isbana vet jag du kan... Ska du köra bakom. Jag tror inte vi har spelat detta sedan 2016 eller någonting. Någonting så. Nej, 2015 tror jag det till och med. För att, innan jag började spela lite grann var det så här last play 2015. Wow! Vilken jäkla bana det här var! Stök i stök! Fan. jag... Men hur? Där, den är perfekt. Den är perfekt. Bort med dig. Inte puttas. Nej, alltså det här var jättekonstig den här banan. Den gör. Nej, det är mål. Nej, den får du inte. Jo då, skulda. Yeah boy. Man börjar läsa banan lite grann. Mm. Men det var inte riktigt som jag ville att ha det. Det var precis så där som jag ville att den skulle gå. Nu kommer jag. Och så kör man upp där så man, när man vet att den ska komma ner. Exakt. Jag väntar. Kom ner med den nu, Fingern. Okej. Okay. Det känns som... Det känns som graviditeten är väldigt låg, eller? Ja. Graviditeten. Nej. Går den in? Ja. Nej! Den då? Nej, den går inte heller in. Ska den där uppe göra? Det vet inte jag. Nej. Åh, dritten. Uppa. Jag vet att den kommer komma ner igen. Inte mål. Nej! Det där vill jag ju inte alls att det skulle hända. Vad tycker du om min Pikachu-bil då? Ja, det var fin. Det är mycket Pokémon nu. Ja. Spelar du någon Pokémon Go nu? Nej, bara sommar. Nå. Det är jäkligt kallt ut nu om dagen, ska jag säga. Jaha, det förstår jag. Jag försöker hålla mig inne så mycket som möjligt. Det är minus 8 idag. Ja, det är hemskt då. Jag var ute på morgonen och spelade. Eller spelade Pokémon. Och gick samtidigt. Det är hemskt där. Men kan du sluta snart? Ja, snart. Har du, bara snart. Har du tränat någonting sedan 2015 då? En del. Jag kör ju ganska mycket en mot en just. Ja, men jag tycker en mot en är mycket roligare än två mot två. Jag tycker det blir lite rörigt två mot två faktiskt. Ja, speciellt de där när de som är riktigt... toxic mot andra. Jaha. Det är en och annan som är. Jag spelade... Nej! Men jag spelade häromdagen, spelade match. Yeah. Där jag råkade göra självmål och han blev så förbannad. Så han teamade ihop med motståndarlaget. För att jag skulle förlora matchen. Känns ju lite kontraproduktivt. Också. Ja. Han förlorar ju lika mycket på det också. Ja. Nu har vi det. Nej, sultanen av Brunei! Yeah.
Vad vi dåliga jag är. Jag höll på att säga vi, men... Det var ju faktiskt båda två, därför båda missade. Ja. Jag tänkte att... Nej! Boom! Shakalaka! Men du, jag har en positiv nyhet. Jaså? Det är 6,29 minuter kvar. Allt kan hända. Ja, det är sant. Mm. Så ja, där uppe kan det vara. Wow! Kolla här nu. Så skjuter jag utanför. Det är dumt. Ja, det... Jag ska in i målet. Ja. Den får du. Här är det någon sån? Nej. Det är inte så jättemycket boost på den här, tycker jag inte. Nej, eller... Ja, det... inte de här stora boosterna. Eller är det lika många? Jo, det är det. Ja, det är nog lika många. Nej! Det gick inte in! Jag gav nej. Upp det. Jag hörde det här. Hör du bara, dadonk! Nu då. Jag gjorde självmål, då hade jag förstört matchen för mig själv. Har du gjort det? Timmat upp mig med dig, ja. Jäklar vad bra det var. Jodå. Nej! Jo, nej! Jodå. Jag behöver jorda, boost. Jodå, schyssta Wader. Är du solo? Den då. Så, nu. Ge fan är den fick en. Nej. Så ja. Ett mål till måste jag ha. Ja, det är som mål att alltså, inte det här... låta dig göra mål. Det här var ju en jättejobbig bana. Ska jag... Jag ska aldrig mer köra den här. Well. Man ska aldrig säga aldrig. Oh. Nej, så illa. Man är ju skitbra. Nej, men... Lurad! Så ja. Din jävel! That's me. Yeah. Pajar den för dig? Lite grann. Bra. Askeman! Höj! Jag har ingen boost. Ah! Så ja! Där, nu har jag boost. Man behöver egentligen en match under västen, känns det som. Ja, lite grann! Nej! Innan man kommer igång, liksom. Nu så! Nej då! Nej så! Save. Nej! Full kareta Margareta! Nej! Så där ja! No. Fyra mål kan jag hinna göra på den här tiden. Det kan du faktiskt. Det är inga problem alls. Watch and learn, höll jag på att säga. Okej. Okay. I watch. Did I learn something? Nej. Nej! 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 Åh, så nära det var. Ge fan i de bollarna där borta. Nej. Det tänker jag inte. Där ja. Precis dit jag, den ska gå. Den... Woho! Vilken fjong. Ja, den var riktig fjong på den. Hej! Ja, det kunde ha gått. Nej, du är inte puttas. Yes. Nej, men... Nej! Låt mig göra ett mål till, du vinner ju ändå. Nej.
This is not a charity event, okay? Cherry? Ja, tack. Cherry. Cherry, cherry lady. Men det är lite som du säger. Skulle behövt en match innan. Ja. Den går in. Nej. Nej. Är det din bil eller är det min bil som låter så här? Det kan vara min. Ja, det är min som låter lite pretty bang bang. Nej! Oh! En pretty pretty bang bang. Oh. Nej! Ja, nej, jo, nej, idiot! That's me. I know. Nej! Nu då! Ja då! Där satt den! Eller så här, jag får ju vara glad för dina mål här nu istället. Där såg jag. Nej, nej. Jo, dö. Och så hade jag ingen boost! Fasen, hade du tur. Kom igen, Bosse! Nej, då, det här är inget. Höpp! Åh, och så missade jag dig ditt leverpastej! Nej, jag kom upp i 10. Leverpastej! Mm, gud vad gott. Ja, med inlagd gurka. Mm-hmm. Nu blev jag hungrig. Mm. Nej. Där, så. Nej, men jag skjuter. Alltså, jag får skylla på den här banan, för den är hemsk bara. Kan få en rematch på en annan bana. Ja, det ska jag definitivt ha. Hur missar jag det där? Jo, för att jag ser dåligt. Kör du linser idag, eller? Det? Tydligen. Eller ingenting. Chipslinser. Nå! Yay! Attas bananer! Hörrni, pojkar, flickor och gamla som unga gillar den här och vill se mer Rocket League med Figgen och mig. Skriv i kommentarerna, glöm inte att trycka en tumme upp och glöm inte ringklockan. Vi ses i nästa avsnitt, Figgen. Ha det gött! Har du några sista ord? Bye. Hej då!